Ja, men tjena papp, det är Bagdad igen. Och idag, så nej inte idag, men för några dagar sedan tror jag, då släppte Bucket i alla fall en testversion, alltså till Minecraft 1.4. De rekommenderar, och jag rekommenderar också, att ni inte ska använda den. Det är bättre ifall ni kör 1.3 versionen och sen kör ni 1.3 på Minecraft också. Men i alla fall, om ni vill testa det här, så kommer länken finnas i beskrivningen. Och som ni ser här, ifall ni går in på deras hemsida, så ser ni fortfarande att recommended build är fortfarande 1.3, för att det här är bara en testversion. Men i alla fall, ladda ner den här om ni vill testa och leta efter lite buggar och sådär. Eller om ni vill spela på den. Sen är det bara att spara den och dra hit till era Minecraft-server. Mappen alltså. Jag har gjort så att jag har gjort en testmapp här. Testservermapp. Och sen har jag dragit in den där. Det kommer stå massor med nummer här efter, fast jag tar bort för att det ska se lite bättre ut. I alla fall, för att jag vill inte köra med mina plugins eller något sånt där. Men i alla fall. Ska vi köra igång. Jag vet att de har flyttat runt på lite grann. På inställningar och sådär. Om ni inte kan starta den här servern, ifall ni gör en till map så som jag har gjort, så får ni gå in på superstart här och sen trycka på de lilla punkterna. Och sen ja, trycker ni på craftpacket här 1.4. Då är det klart. Kan vi gå in hit? Kan vi minimera den här lite grann? Ska vi kolla på inställningar? Tror de har ändrat på här spawn radius-grejen. Ja, hardcore har inte funnits så förut. Jag vet inte heller ifall det funnits så förut. Jag tror de där, den här hardcore och den här är ny. Ja. Skriver in lite sådär för att det här var en test. Sparar vi det där. Jep. Och sen så in här bara. Kolla lite grejer här. Ni behöver inte gå in på den här för det. I alla fall. Servern är igång. Jep. Öppnar vi Minecraft och kollar om det fungerar då. Jag vet att efter jag har gjort den här videon så kommer jag säkert komma på någonting som jag glömde att säga. Så jag kommer säkert skriva det i beskrivningen, så ni får läsa där om jag skriver någonting. Ja. Funkar att komma in på servern i alla fall. Men ja. Vad då det? Så ni får i alla fall ha det så kul med det här. Hoppas det inte buggar ur för mycket för er. Men i alla fall tills nästa gång, ha en bra dag och så ses vi sen.